och fighterna för demokrati. Utan vi har många av er, de innan oss, våra föräldrar, far- och morföräldrar. Och det är ett smärtsamt uppvaknande nu när våra rättigheter, vår demokrati hotas på allvar runt om i Europa. Av högerpolitiker som älskar Trump och Putin. Och det är det valet till Europaparlamentet i grunden handlar om. I Polen så hotas det fria domstolsväsendet. Man försöker tillsätta och avsätta domare precis som man vill. I Ungern attackerar högerpolitiker civilsamhället, flyktingar och den fria akademiska universiteten. När Sverigedemokraten Kristina Winberg får frågan: vilken europeisk politiker ser du mest upp till? Då svarar hon: Viktor Orbán. Alltså samma Viktor Orbán som hetsar mot flyktingar och som hotar det fria samhället i Ungern. Jag säger istället: EU är ingen bankomat. Om man inte lever upp till demokratiska principer, om man inte skriver under på våra gemensamma värderingar, då ska man inte kunna ta emot en enda krona från EU. Svenska skattepengar ska inte gå till att bygga dyra fina motorvägar i Ungern medan de kör i 120 mot att avveckla sin demokrati. För det är i grunden faktiskt det handlar om. Det här valet är...